Rent vatten i kranen och en fungerande vatteninfrastruktur är en självklarhet i Sverige. Men många av de kommunala anläggningarna behöver uppgraderas och samtidigt växer befolkningen. Kapaciteten räcker inte till. I genomsnitt bygger en kommun ett nytt verk vart 30:e år och det är en stor investering. Vi bygger och renoverar vatteninfrastruktur dagligen. Årligen bygger vi 10-15 vattenverk, vattentorn och avloppsreningsverk runt om i Sverige. Rent vatten idag och för kommande generationer är prioriterat för oss på NCC. Vattenverk och avloppsreningsverk är avancerade anläggningar som måste fungera dygnet runt. Det ställer krav på hur renovering och byggnation genomförs eftersom det ska samordnas med driften. Som enda byggbolag har vi egen specialistkompetens inom VA och all kompetens fram till driftsättning. Från projektledning, projektering, process och byggdesign, mark, grundläggning och bygg till maskinleverans, installation, el och automation. Med NCC får kommunen en partner som tar ett helhetsansvar för hela processen. Det särskiljer oss från andra aktörer på marknaden. NCC är unikt genom att vi har all kompetens i bolaget. Vår erfarenhet är att VA-projekt blir bäst i samverkan där vi tillsammans med kunden utformar en gemensam lösning. Det finns flera fördelar med att genomföra projekt i samverkan eftersom VA-verk är avancerade industrianläggningar som renar vatten dygnet runt, året runt, oavsett hur det inkommande vattnet ser ut. Att arbeta i samverkan underlättar utformningen av VA-verket. När man bygger om under drift samplaneras byggnationen för att inte påverka driften. Uppdragsgivaren behöver inte låsa sig vid en lösning från början, utan lösningen kan växa fram när alla förutsättningar finns på bordet. Våra specialister är med från början. Då behöver uppdragsgivaren inte ha all kompetens själv. Vi bidrar med kunskap om byggbarhet i ett tidigt skede. Det besparar projekten och kunden mycket tid och pengar. Vi är experter på att driva komplexa byggprocesser. Tillsammans säkrar vi rent vatten idag och i framtiden.